premiär på Tulevallen för Matfors. Tyvärr en dyster sådan. 0-1 förlust mot Kronfors Alliansen. Tränare Andreas Jonsson, du sa i paus att sämre än så här blir det inte. Men de första 35 minuterna i andra så var det så. Ja, det är så fruktansvärt jävla dåligt. Spelarna är dåliga, ledarna är dåliga, domarna är dåliga. Jag är så fruktansvärt jävla förbannad. Jag orkar inte. Jag ska åka hem. Sluta med det här. Det är inget kul. De sista 10 minuterna, då får ni tryck på dem. Ni skapar en hel del chanser. En nick i stolpen och en straffsituation. Och vad säger du om den? Nej, det är ju ingen straff för att han tar i hand med handen. Så att tydligen är regelboken så. Så jag får väl läsa på. Men jag tror det kommer bli lite straffar i år faktiskt. Om vi ska ha den bedömningen. Enligt mig så har han armen här och han gör sig större. Sen Kramfors är bättre och det är ett rättvist resultat. Men jag tror vem som helst som hade varit ledare och på den där straffsituationen hade varit förbannad. Hade jag inte varit förbannad då hade jag kunnat sluta med det. Den är solklar. Fast andra sidan hade ni lägen att få till en boll innan. Den här situationen, var det 90-50 minuterna eller? Det är det enda vi kan ta med oss, tycker jag, att vi ändå skapar lite grann. Men sen är det överlag alldeles för dåligt. Från spelare till ledare till allt. Allt är dåligt idag, tyvärr. Det stundtals såg det huset ut när ni kom runt på kanterna, men sen var ni inte skarpa på inspelen eller framme vid mål. Nej, jag tycker du är snäll faktiskt. Jag håller inte med. Jag tycker inte att det är bra. Tyvärr. Jag önskar att jag kunde säga det, men jag tycker inte det. Jag tycker att det är riktigt dåligt. Jag tycker ändå att ni skapar chanser för att inte förlora den här matchen, om jag säger så. Då. Så kan det vara. Men det var ingen bra fotbollsmatch. Det var det var en jättedålig fotbollsmatch. Och jag tycker att det är rättvist resultat faktiskt. Det tycker jag. Inte för att de skapar så jävla mycket andra, men utifrån deras första halvlek kontra våran så är det ändå rättvist. Är det någon du vill ge beröm i ditt lag idag? Albin Grandin tycker jag kom in och gjort ett bra inhopp. Som mittback. Han stärker sina aktier. Han hade lite problem med försvaret där på deras längre bollar i första halvlek. Ja, det var inte så synkad någonstans, tyvärr. Ja, vad hade ni? 3 raka vinster? Nej, vad hade ni? 4. 4 raka vinster och så kommer det 0-3 därmed mot Dalen och så 0-1 ja, idag. Ja, så kan det vara. Har du någon motmedel hur ni ska komma upp på det här vinnarspåret igen? Vi får se. Vi får se på söndag om vi lyckas. Ja, det är tätt matchande nu. Ja, men det är bra. Jag tror att det är många som är sugen som satt på sidan idag som är sugen att komma in på söndag. Vilka har ni på söndag? Järpen borta. Ja, och sen väntar El Fantastico efter det. Ja, det är lite för långt fram att titta. Absolut, ja. Så är det. Ja, men då tackar vi Andreas Jonsson för idag och bara slickas åren. Tack själv. Ja, tack.